feeling my heart. Cloudy and wolfy make me hell out the moon. And you're a fine fish in this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Gloom Beach, här kommer vi. Inbjudan avslås. Och nu tillsammans. Så, hur mår min bror då? Vet inte. Vet du inte? Nej. Tjejer, vi har fått problem. Kleoskop stod öppet när jag kom hit. Konstigt. Det är inte det värsta. Kolla här. Hennes läppstift ligger kvar i skåpet. Hon skulle inte vara utan sitt läppstift. Hon måste ha satt fast i en sarkofag. Vi måste hitta henne. Hon är säkert på gymmet eller tar sig en smoothie. Vänta, jag vet var hon är. Åh, min vålnad. Det är värre än jag trodde. Jag tror aldrig att jag har sett Cleo så här. Gråtande? Nej, städande. Hur är det med dig? Det ska tala om för dig, svaga länken. Eller kanske ska säga svaga länkar. Vi? Ni har kostat mig en inbjudan till Gloom Beach Fairleading läger. Kom inte in. Ni har svikit mig. Hon har rätt. Förutom Frankie har ingen av oss gjort vårt bästa. Jag är ledsen, Cleo. Vi svek dig. Tjejer, vad håller ni på med? Det är kört. Vi kan fortfarande ta oss till Gloom Beach. Vad pratar du om? Varje år väljer Gloom Beach ut ett fairleading-lag som får en specialinbjudan. Special? Det lag som får en miljon träffar på Skräcktube får automatiskt en inbjudan. Och hur vet du det här? Jag har koll. Det står på deras hemsida. Vi har chansen! Golia kan göra en video med oss där de gör asgrymma steg och bulikata stunts och pyramiden! Låter som en bra idé. Bortsett från två detaljer. Som? Ett. Det ska vara klart om 2 dagar så det finns ingen chans att vi hinner få 1 miljon träffar. Och 2. Vi suger! Men jag tänker inte ge upp. Lag, hör upp! Ni måste lägga ner er själ. Check! Det kommer inte bli lätt. Typ hallå? Jag kommer att skrika mer än vanligt. Inte värre. Skräck igen! Okej, gastar. Nu ger vi allt. 1, 2, 3, 4. Vilket gäng får full poäng? Skräckgänget, skräckgänget, yes! Skräckgänget! Bara 999 999 kvar.